Vi håller på och försöker lägga upp allting vi har köpt till dagens film på ett snyggt och välordnat sätt. Mm. Som ni såg på nyss så misslyckas vi ganska ordentligt. Mm. Vi ska se sortimentet här. En chokladmuffins, en hallonmuffins, nej vad var det nu, blåbärsmuffins, en cheesecake med choklad och nötter. Ja, precis. Och sen har vi lite cheesecake här. Ja. Två stycken. Det ena var med jordnötter. Ja. Och det andra var med skogsbär. Ja. Och sen är det en kolapaj. Och vi vi avslutar med... Och sen är det någon bakelse här. Det är några polio-bakelse, gissar jag på. Liknande i alla fall. Och en cornflakes. Cornflakes-kaka också. Mm. Så att tanken med det här är att vi ska testsmaka det här. Yes. Och som ni kanske har förstått så är det, men inte du har sagt det redan, att det är från olika konditorier i stan. Ja. Så att vi kommer att både betygsätta själva bakverken i sig. Och sen också summera vilket konditori som vi tycker är bäst då. Yes! Bäst sortiment. Ja, men nu måste vi först och främst få det klart här för oss. Mm. Här har jag en frappino, det är från Espresso. Yes. Espresso här så har vi också chokladmuffinsen. Yes. Och en cheesecake. Ja. Med choklad och hasselnötter. Så på vår tallrik nu så har vi Espresso House kan vi säga. Mm. Förutom... den här. Ja, cornflakeskakan. Ja. Och även blåbärsmuffinsen, för det är från Blomqvist. Nej, men jag tycker vi går loss på Espresso House då. Då börjar jag med chokladmuffinsen här. Mm. Börjar jag med helt enkelt. Mm. Så får vi se. Mm. Och så här tycker jag att det är mycket kakao i. Mm. Den är väldigt fyllig choklad. Det är väldigt stark smak av choklad. Den är väldigt stark, är den. Ja. Men jag tycker om att det är lite geggigt i mitten. Mm. Det uppskattar jag. Brown, ja. Mm. Lite så. Det geggiga skulle nästan kunna föreställa en kladdkak. Jag lämnar faktiskt den här och går faktiskt vidare på cheesecaken nu, som också är från Espresso House. Som jag då ska vara med choklad och kassel. Ja. Ni får inte se upplägget här, för det är inte så fint upplägget. Så. Det är väldigt... en sån här tröttnar jag fort lätt på. Så jag hade förmodligen inte ätit upp hela om jag hade fått, om inte du och jag hade delat här nu. För det här smakar som kola för mig. Den har ingen riktig smak av choklad. Alltså på det. Nej, det tycker jag nog. Eller det är lite mer som nougat. Men om vi skulle ge betyg nu då på den här... På muffinsen till exempel. Så 1 av 10. Vad skulle vi ge den? 5. Vi skulle ge 5. Mm. Jag skulle nog ge... Ja, 5. För att det är för att man orkar inte äta mycket av den. Nej. Den här cheesecaken från Espresso House. Den skulle jag ge... Det är en 3, det är inte så mycket att ha. 3. Ja, men jag skulle nog sätta, jag är lite kluven, antingen 3 eller 4. För att jag tycker att den är väldigt god på ett sätt. Och sådär, vad den fyller sin funktion. Jag tycker om hasselnötterna. Mm. Tycker om det. Mm. Det tyckte jag. Om du tyckte att chokladen inte är så framträdande. Mm. Så tycker jag nog det är mer av hasselnötssmaken som framträder. Och nästan lite överhängande. Mm. Men sen är det så att det som tar ner betyget för mig är att den är väldigt kvalmig och jag tröttnar väldigt lätt på den. Ja. Fort. Mm. Så att jag sätter faktiskt också 3 vid det, mitt slutbetyg på det. Ja, vi har ju med, jag köpte en till mig, en frappino, och det är min favorit. Då är det vit choklad. Mm.
med jordgubb. Ja, och den skulle jag ju ge en 8 ungefär. Mm. Ja, jag sätter 6. Ja, ja, nej, men den här gillar jag. Det är den enda jag tar på Espresso House. Mm. Mm. Nu ska vi gå vidare till Brokvists konditori då. Mm. Och då har vi en blåbärsmuffins. Yes. Vi har cornflakeskaka med lakrits då. Lakrits beroende på hur man uttrycker det. Och sen är det en sån här bakelse. Och då är det så att Tora tror att detta är en napoleonbakelse. Ja. Jag tror att det är något mellanting i det här. För det här är nämligen en specialgjord bakelse tillägnad Rosa Bandet. Det känns allmänt spännande. Ja, yes. Och då är det det vi har från Brokvist, va? Det är det vi har från Brokvist. Då gör vi lite plats här. Men då börjar vi med denna då. Vi börjar med den spännande bakelsen. Mm. Och detta är ju ingen. Det var god. Nej, det är ingen Napoleonbakelse. Detta är ingen Napoleonbakelse. Men den här var god. Kanel och kardemumma. Mm. Blandat. Mm. Jag skulle gärna veta vad den heter. Det blir på något sätt lite julkänsla över det också. Ja. Det här är min favorit så länge. Mm. Mm. Den får en 8 av mig. Ja. Helt klart. Mm. Ja, utan att vara allt för generös så skulle jag nog vilja säga att det var en väldigt god bakelse. En 7a. Ja. Faktiskt. Oj, vad du var generös. Mm. Nu ska jag hålla oss på blåbärsmuffinsen här. Blåbärsmuffins, yes, den har vi här. Ni kan ju... Den är ju inte så mycket att ha just nu. Men den är ju ganska anspråkslös och utseende. Men den har fyllning i mitten, precis som chokladmuffinsen. Och blåbär är ju alltid gott. Mm. Men båda de här är typ som en matmuffins. Du kan äta en sån här muffins och så går du mätt på en timme. Jag skulle nog vilja påstå att det här som vi äter nu är mer en matmuffins jämfört med den andra chokladmuffinsen. För den är mer dessertaktig. Så att därför så vill jag faktiskt vara lite wild and crazy och ge detta en 9 faktiskt. En 9 minsann. En blåbärsmuffins. Vilken wild and crazy. Ja, men jag tycker det. Och det är kul för den ser inte så mycket ut för världen. Nej. Men den är väldigt god. Jag kan ge den en 5. Precis som med chokladen. Mm. Vi tar den i... herregud. Vi gör det då. Nu ska vi äta cornflakeskaka. Då testar vi en sån här liten god cornflakeskaka. Jajamän, om den är god eller inte, det får vi se. Åh gud, här är hur man ska... Lakritsen. Mm. Åh fy. Ja. Kan jag pilla bort lakritsen? Det är ju inte så här... Nej. Det är ju lite... De har förstört det. Det blir lite så här, du får bära eller brista lite. Man måste samtidigt våga kasta sig ut ibland. Och våga testa nya saker. Nej. Jag tvåan. Ja, 1. Mm. Man ska inte... Man ska inte förstöra någonting. Nej. Som redan funkar. Nej. Ja, men nu ska vi då gå vidare till Askelyckans konditori. Där har vi cheesecakes. Yes, och en kolapaj. Ja. Och visa gärna hur det ser ut. Så vi ser att nu är det fortfarande snyggt upplagt. Wow. Ja. Ja, relativt. Så. Kolapajen. Ja. Mm. Då så. Så. Kolapaj. Mm, kolapaj. Det här med paj fattar jag inte. Det är kola. Mm, det är bara vanligt. Bara kolla. Kolla. Mm. Nej. Kolla. Det var det. 3. 4. Ja. Det var bättre än muffins än 4. Vilken muffins? Båda. Jag har satt ju 5. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Nej. Känner jag. Jag har ätit inte upp den där tror jag. Nej. Den är här lite... Därför får den 2 istället. Jag vet inte hur man ska bli så. Nej, 2. Ja, vi sätter 2 faktiskt. Jag håller med dig. Ja, och jag är redan på gång med den andra. Ja, då ska vi smaka 2 cheesecakes här då. Cheesecaken! Mm, jag som tänkte den här såg så god ut. Den är god också. Men... Och sen blev det mer och mer framträdande. Så att just nu
så känner man lite i halsen. Man känner sig lite ledsen och styrfärdig. Vet ni, ni som har sett Rebeckas och min film när vi testade Fanta med vindruvor. Ja. Mm. Samma grej. Jag luktar som detta. Oj. Jag ska öppna dörren och hälla ut det här. Samma grej där, ja. Mm. Fy fan. Nej. Är noll. Mm. Det är inte min. Jag skulle säga ett i alla fall. Jag tycker det ändå förtjänar en etta. Men vet du vad den heter? Det är ju, ja, alltså detta är en cheesecake. Har vi kvittorna på detta? Absolut. Detta är en cheesecake. Och jag tror det var cola och jordnötter. Smaka en cheesecake som är skogsbär då. Och det här var Tores eget val. Det här är min. Jag tror det är en väldigt bra val. Ja, det kan vara räddningen på detta. Okej, ska vi dra på 1, 2, 3 eller? 1, 2, 3. Men herregud. Cheesecake med cheesecake med ja, skit. Tar man bort alltså där nere, alltså med själva degen. Mm. Men då blir det ju samtidigt bara liksom massa mos. Mm. Och sådär va. Och jag tycker inte om det. Alltså när det bara är en massa mos faktiskt. Så att jag tycker att den här påminner lite om den cheesecaken som vi tog på Espresso House. För det blir lite kvalmigt återigen. Det blir lite det här att det är visserligen en väldigt god bärsmak. Det är skogsbär då. Alltså det, och toppen är ju skogsbär. Mm. Den är väldigt god är den. Och det gör det också att det känns väldigt friskt. Så. Den här får en sexa. Ja, jag skulle nog säga att detta landar på en femma faktiskt. Mm. Så ungefär samma som muffinsarna. Men som sagt, den här sista cheesecaken, ja, den är för söt. Därför får den inte mer poäng än 6. Nej. Man vill liksom, man vill inte ha den där. Nej, men det är ju så, det jag förstår precis vad du säger. För det är ju liksom det här att den är väldigt söt. Men jag tycker samtidigt att skogsbären gör att det blir väldigt friskt också. Nej, men så det är ganska intressant faktiskt och så vidare. För det visar sig efter den här då att det som jag föll mest för, det var faktiskt blåbärsmuffinsen. Som i sig är ganska, den ser inte så mycket ut för världen, men den var väldigt, väldigt god. Mm. Alla de här andra grejerna såg väldigt god ut. Och speciellt den rosa bandet bakelsen. Ja, jag fick ju den här frappinos som fick 8. Mm. Och även då Brokvits bakelse, ja, fick en 8. Ja. Så att de två, för mig är Brokvist vinnaren i det här. Jag skulle vilja säga detsamma faktiskt. Så jag tycker det, med tanke på att jag tyckte om rosa bandet bakelsen, ja, och den kommer därifrån. Mm. Och jag tyckte om blåbärsmuffinsen och den kommer också därifrån. Mm. Askelyckan vill jag nog, ja, säga hamnar i botten just idag. Håller ni med oss så får ni ge oss en kommentar. Ja, vi gör så. Nu har vi haft många provsmakningsvideor här. Ja. Men det här var vår första. Det var vår första. Så vill ni se oss prova något annat, jag och Jesper, så säger ni till. Helt enkelt. Ja. Ja. Hej då allesammans. Hej.